Svea, ormdotter. Krönikor om en massmördare. Kapitel 1. Dotter till ormen. Orm smekte VR-hjälmen som sin dotter hade på sig. Han visste att det var något fel på henne. För ingen kunde väl tycka om det hon gjorde nu så mycket som hon gjorde. I alla fall inte vid hennes ålder. Vad ska det bli av dig, min kära lilla Svea? Frågade han henne. Men hon hörde inget. Skriken och explosionen i den virtuella världen dränkte allt annat ljud. Svea Ormdotter var dotter till multimiljardären Orm Axelsson, en av Europas mäktigaste människor. Svea skulle en dag bli ändå mer mäktigare än sin far, men det var långt i framtiden för den nu 12-åriga Svea Ormdotter. Det var fortfarande många år till kriget skulle bryta ut som skapade en dynasti av krigsälskande kvinnor som skulle styra Norden med EUs goda minne. Du ser precis ut som din mor, vet du det, Svea? Orm plockade upp en lock av sin dotters blonda hår i sin hand och smekte långsamt. Om ändå din mor vore här, hon skulle veta vad jag skulle göra. Vad jag skulle göra med dig. Att driva ett företag som omsätter miljarder är inte lätt, men att ta hand om dig, min älskade dotter, är än mer krävande. Svea ryckte till. Fan! Hon lyfte händerna från stolens kontroller och tryckte på en knapp på sidan av hjälmen. Visiret framför hennes ansikte lyftes med ett lågt surrande ljud. Orm hade redan smugit sig iväg från henne och satt sig i en stol som stod bredvid. Jag hade honom nästan. Den jäveln ska få se på blodbad när jag får tag på honom. Orm kollade över axeln mot rummets interaktiva vägg. Hon! Va? Svea reste sig från stolen och sträckte på sig med hjälmen i ena handen. Det var en hon, kapten Sylvia McCullin. 29 år gammal, deltagit i många operationer. Enligt vad vi kan få ut från militären. Orm satte på sig sina glasögon som han hade i bröstfickan och började peta i luften. Nu ska inspelningen vara igång. Så, Ormdotter, vad tyckte du om den nya simuleringen? Något att anmärka på? Svea hade gått bort till den interaktiva väggen nu. Hon hade satt på sig hjälmen igen och stirrade på bilden på sin motspelare. Mindre huvudvärk än första prototypen. Inputfördröjningen är bättre också, men det är något som inte känns rätt. Efter en stunds tystnad. Orm hade antagit att hans dotter skulle förklara mer, men det gjorde hon inte. Så frågade Orm, vad är det som inte känns rätt? Blod. Svea hade plockat fram en bläckpenna i stål ur en ficka och drog den som en kniv över bilden på McCullin. Det spelar ingen roll hur bra simuleringen blir, Axelsson. Hon skakade på huvudet snabbt och stoppade tillbaka pennan i fickan. Svea lutade sig mot väggen med pannan, eller egentligen hjälmens visir. Jag måste lägga mig. Jag är trött. Skola imorgon.